Huvudvärk, vad är lösningen? Och du kommer få lära dig i den här videon det är vem jag är, och vad orsakar huvudvärk och hur vanligt är huvudvärk och vad kan du göra åt den och vad kan kiropraktik erbjuda? Så vem är jag? Jag heter Martin Fransson och jag är grundaren av WellEdge i Gamla stan i Stockholm. Jag var verksam som legitimerad kiropraktor 1996. Och efter 5 års studie vid Åhléns universitet 1 år och Anglo-European College of Chiropractic 4 år i Bournemouth, England, så blev jag färdig kiropraktor. Och jag har behandlat tusentals patienter framgångsrikt genom åren med huvudvärk och migränliknande symptom. Så vad är det då som orsakar huvudvärk? Tillfällig huvudvärk kan bland annat utlösas av spänningar, till exempel för att man gnisslar tänder eller biter ihop käkarna när man sover. Det kan också orsakas av förkylning, hormonsvängningar, sömnbrist, alkohol, rökning samt av för mycket kaffe, te eller läkemedel som innehåller koffein. Vad orsakar mer huvudvärk då? När det gäller återkommande huvudvärk är det allra vanligaste orsakerna spänningshuvudvärk och migrän. Huvudvärken kan också ha psykologiska orsaker, till exempel stress, ängslan, oro eller depression. Vanligaste orsaken till huvudvärk, vad är det då? De vanligaste orsakerna är fysisk skada, psykisk stress, brist på näringsämnen eller kemiska gifter, till exempel koffein. Ibland orsakas huvudvärken av en kombination av dessa faktorer eller andra orsaker. Vår undersökning hjälper oss att identifiera den mest troliga orsaken. Vanligaste huvudvärken. Den är orsakad i de flesta fall av spänningar i nacken, så kallad cervikogen huvudvärk. Så hur vanligt är huvudvärk då? I åldern 19-30 år drabbas mer än 90% av alla kvinnor och 75% av alla män då och då av huvudvärk. Förekomsten avtar med åldern och efter 70 års ålder drabbas endast 50% av kvinnorna och 25% av männen. Hasselström med flera 2005. Vad gör åt huvudvärken då? Vanligast är värktabletter i olika former. Det kan dock leda till huvudvärk att överkonsumera värktabletter. Annan effektiv behandling. Kiropraktik har i flera studier visat sig vara effektiv behandling för patienter med huvudvärk och migrän som orsakas av spänningar i nacken. Randomiserade kontrollerade studier, så kallade RCT, av manuella behandlingar för cervikogen huvudvärk. Totalt 6 randomiserade kliniska studier på manipulationsbehandling pekar på effektiviteten med kiropraktik. Det finns dock fortfarande många utmaningar när det gäller diagnos och behandling. Hur kan nacken verkligen ge huvudvärk? Det finns en klar anatomisk grund för att huvudvärk kan uppstå från funktionsstörningar i halsryggen. Det finns nämligen direkta bindvävsband mellan den så kallade duran, hjärnhinnan och ryggmärgshinnan, som omger ryggmärgen och hjärnan, och muskler och ledband i övre halsryggen. Spine 2023, 2484, 2486, 1995. God klinisk forskning visar på effektiviteten av kiropraktisk behandling av huvudvärk. Foundation of Chiropractic Education and Research, Project nummer 5, 2005. Så kiropraktik för din huvudvärk då? Många upplever en förbättring med kiropraktisk behandling. Om en grundlig undersökning visar nedsatt rörlighet i nacken ska man överväga kiropraktisk behandling. Vissa patienter upplever en förbättring nästan direkt. Andra upplever att det kan ta veckor innan de känner sig bättre. Varje patient blir bättre i sin egen takt. Ta reda på om vi kan hjälpa dig med din huvudvärk. Kontakta oss på WellEdge. Genom att ringa oss på 08 796 96 88 eller mejla oss på info@wellEdge.se. Vi finns på Kolans torg 6 i Gamla stan i Stockholm. Vi lär dig och tränar dig i verktyg för att må bra och prestera på topp.